alltid så glad när jag tänker på att jag ska vlogga. Klockan är 07.31. Jag har varit uppe i typ en dryg timme. Jag har jobbat, jag har jättemycket jobb. Så igår kväll så jag har jobbat jättemycket sen förra veckan när jag var i San Jose. Igår kväll så bara såhär, jag kunde inte trycka ut en minsta mer av en produktiv minut av jobb. Så jag bara nej, nu går jag och lägger mig, går upp tidigt istället och fortsätter. Och det var ju väldigt bra för att jag mår jättebra. Dricker min bone broth och så dricker jag min kaffe. Jag vet inte om det är någon annan, men jag har varit alltid i hela mitt liv så här, jag måste äta frukost typ det första jag gör. Men på senaste veckorna så har jag liksom inte behövt, eller det handlar inte om att behöva, men jag har inte varit sugen. Lite tråkigt. Jag sitter gärna och smaskar lite gärna nu på någon havregrynsgröt, men jag känner bara att jag inte sjunger. Det kanske är för att jag är lite för tidig. Ingenting blev ju som det skulle bli där borta med att jag sa att jag skulle filma. Jag har lite småklipp för jag tänkte filma, men det blev liksom aldrig tillräckligt bra material för liksom en hel vlogg. Och sen så, i och med att jag inte har den här kanalen själv utan det är jag och Katta som gör tillsammans, så kan jag liksom inte trycka ihop material från liksom en hel vecka och sen hon från en dag. Det blir liksom inte så kul. Det blir liksom inte riktigt det som vi är i planen. Så att ja, jag gick och åkte till kontoret och jag gick på en after work eller happy hour. Det roliga är att man säger inte after work här, men man säger det i Sverige, vilket jag inte har förstått. För att när jag flyttade hit tänkte jag, då sa jag det alltid bara, men ska vi ta en after work? Och de bara, after what? Fun fact, jag förstår inte varför vi säger på engelska i Sverige. Det är en efterjobb. Så nu borde vi börja säga en efterjobb istället, tycker jag. Jag har en presentation klockan 10. Och sen efter presentationen så har jag åkat till kontoret här i LA istället. Så att ni får följa med dit och inte till San Francisco. Sen vid 11 har jag till möte, sen vid 11.30 har jag veckomöte, sen vid 12 har jag presentation, sen vid 1 har jag ett annat veckomöte, sen vid 2 har jag en presentation. Yippie! Och sen efter det så vet jag inte riktigt vad jag ska göra. Kontoret ligger nere i Venice, det jag ska till idag. Imorgon åker jag till kontoret som ligger i Playa Vista. Och jag ska väl, det är väldigt fint där nere. Så där vid 2, då kanske, eller efter mötet vid 2.45. Då kanske man ska gå lite runt där. Jag vet inte. Men vi får se. Jag ska hoppa in i en snabb synk nu klockan 8. Och jag pratar med min report. Och hon och se och liksom starta igång henne för dagen. Så packåsna deluxe då. Massa löshår. Väska, padda. Matteusen som hänger. Jag sköt väska. Nu beger vi oss till Victoria som ska fixa mitt hår. Yay! Nu ska vi se. Men ser du att den blir mycket ljusare när man tar ut den? Ja, det ser jag faktiskt. Eller hur? Vad säger du, gubben? Det här är bra. Vad är du? Extensionskillen. Tänk att du blev världens sötaste. Vem trodde att du skulle vara världens sötaste då? När du kom. Tjo, vad du är. Du ska nästan sova nu. Och så har vi, här är mitt hår ut. Hon var ju så. Gud vad fruktansvärt fult. Herre min gud. Vad... Jag tror att jag har haft lös typ cirka 5 år. För i helvete. Men okej, jag har ju ändå hår. Det är ju inte så att jag inte har hår. Skojar du? Som verkligen avskyr att ha håret någonstans nära ansiktet när jag ska göra mig i ordning. Så. Åh gud vad skönt, det här är typ det bästa som finns. Nu ska jag göra mig i ordning. Klockan är 8:30. Och sen så ska jag ha presentation klockan 10.
Jag ska göra mig ordning nu, sen jobba tills presentationen och sen åka till kontoret. Och sen ha möten, lunchmöten hela tiden. Och sen så är vi klara. Följer avloppsröret och försvinner in genom väggen. Ett dovt brusande hörs. By the way så lyssnar jag på Spindeln. Det är ganska grov måste jag säga. Jag är inte så där rädd för blod och sånt där när det är liksom väldigt grafiskt, men... Rusar genom hans huvud där han förstår att hans underkropp håller på att fläta sönder. Ja, så brukar jag stå på morgonen och lyssna på läskiga audiobooks. Kul! Det är inte konstigt att man mår skit ibland. Nu helt plötsligt så bestämde sig min kollega för att vi ska syns om 35 minuter. Och jag bara, okay, det tar typ en timme att köra. Man bara, ja. Det här blir ju svinbra. Ja, vi hörs snart. Jag har möte nu i bilen. Jag behövde åka för att hinna till ett annat möte. Så att nu får jag ta det här mötet i bilen istället. Nu ska jag köra till kontoret. Aldrig en lugn stund här i livet, men nej. Det är precis som när man har barn, har jag märkt. Det är Kattas specialitet, det är liksom bullar som gäller. Det här. Nej, men alltså. Kontoret. Så går man in där borta. Jättefint. Där har ni Serafima. Hej! Så där, då är vi klara för idag. Nu är det bara tillbaka hem och jobba typ. Ska gå och träna också kanske, vi får se vad jag ska göra. Men, how was your day at the office? Great. Yeah? I loved it. Anything so much fun. Anything you want to say to my vlog? She's the best boss and the best friend ever. Best boss, did you hear that guys? Jag är den bästa chefen som finns. Nej, men det var i alla fall kul. Hon bor i Colorado så att, det är därför som hon är här och hälsar på kontoret. Så det är trevligt. I'm very glad that you're here. Oh, me too. And now should I drive you home? Where are you going? Where is your friend? Home, she's still working. Oh, okay. Yeah. Nu har jag lämnat av Serafima hemma hos henne, eller hemma hos hennes kompis. Och jag kör här i LA traffic på väg hem. Så att, nu fick ni följa med på kontoret. Och som vissa kanske såg där så är det Google-kontoret i Venice Beach i LA. Jag är en program manager just nu för Gmail Promo Tab Outreach Team. Så vad jag gör är att jag träffar företag utanför Google och berättar för dem om mina tjänster, alltså våra features som vi har på Google. Och vad de kan innebära för ett företag och hur de kan använda dem på bästa sätt. Serafima är egentligen den som jag är manager för, är den som tar hand om all extern kommunikation, typ vår e-mailadress. Mycket e-mail fram och tillbaka med företag som funderar och har frågor och så vidare. Men sen så träffar jag också företag och presenterar för dem. Så det är det jag gör min fulltidstjänst. Ja, det är svinkul. Jag har jobbat med det här bara i 6 månader, men jag har varit på bolaget i snart 5 år. Men sen det jag också gör
Det är att jag och Rebecka som ni träffade i förra vloggen, vi har ett konsultbolag tillsammans. Eller så här. Som jag sa i förra vloggen så sa jag så här: nu kommer ni följa med mig på en fotografering och ni kommer följa med mig på det här och det här. Allting ändrades. Och det är för att jag och Rebecka satte oss ner och vi bara, nej Liv, vi kör. Vi ska rodda om allting. För vi har två bolag. Men ett i Sverige, ett i USA. Och vi liksom gjorde samma alltså business model på båda bolagen. Men vi kunde liksom inte ge tillräckligt mycket energi åt varken ena eller andra bolaget. Just för att vi också har varsina heltidsjobb. Så att allting blev så här krångligt. Och vi bara, okej, vi satte oss ner och så gjorde vi en planering. Och vi har då Believe, som är vår lilla bebis. Det har varit ett konsultbolag. Vi har en del konsulter som fortfarande jobbar via Believe. Så de kommer vi låta vara. Men vår nya plan med Believe, det är att vi ska köpa en lägenhet och hyra ut. Och det här är inte att konfusa sig med mitt egna personliga lägenhetsköp. Så jag ska köpa lägenhet i Stockholm. Jag håller fortfarande på och kollar. Hittar inte någonting. Nu har det gått liksom 3 månader som jag har kollat. Men det känns som att marknaden är lite sådär just nu. Så att jag ska köpa en egen lägenhet privat. Och sen så kommer jag och Rebecka köpa en lägenhet i södra Europa. Södra Europa. På Believe. Och där kommer vi istället skjuta den businessen mot real estate helt enkelt. Så vi kommer köpa en första lägenhet, så ska vi hyra ut den. Och sen så när det väl har genererat sina pengar så ska vi köpa en till lägenhet. Och så ska vi fortsätta där. Så att Believe har varit / är en konsultbyrå, men kommer inte vara det längre. För att vi har ett annat bolag som heter Nordic Minds. Eller The Nordic Minds. .com. Och här kör folk som galningar. Vänta en sekund. Hur känns det nu? Berätta, vad har du haft i? Det är magiskt. Det är Paris, det är Nogat och det är Brown. Nej men alltså, det är ju så drömmigt. Det är så lyxigt. Lyx. Mm, ja. Så fint. Känns det bra? Ja, så jävla bra. 3 paket och Theo, balayageslingor. Because you're worth it. Jag tog med mig lite god saker från kontoret. Waffles, trail mix, en bar, mango, chips. Sen också tog jag 2 pads, för jag har min mens just nu. Cookies, mer waffles. Yay! Nu är jag tillbaka i min säng. Alltså jag har sån fruktansvärd mensvärk idag. Jag förstår ingenting. Ja, jag vet inte riktigt vart jag var där i konversationen med mig själv. I bilen. Men jag berättade om Believe. Vi ska nu bli real estate. Eller nej, vi ska bara börja investera i lägenheter och hyra ut dem bara helt enkelt. Och sen så med Nordic Minds så har vi tagit in, eller vi har frågat en annan tjej som vi har sedan tidigare kontakt med, en väldigt smart kvinna. Hon har fått möjlighet att, liksom ifall vi tre ska skapa Nordic Minds. Nu håller vi fortfarande på med namnet. Vi har redan Nordic Minds LLC, vilket är motsvarande typ ett AB-aktiebolag i Sverige, fast här i USA. Vi har thenordicminds.com-domänen. Vi har en liten hemsida som jag gjorde. Och där ska vi fokusera vår konsultbyråfirma, eller rekryteringsfirma. Och det är det som jag har tidigare erfarenhet inom innan jag började
innan jag flyttade till USA så jobbade jag mycket med rekrytering. Jag jobbade på student consulting som rekryterare också. Jag har jobbat mycket med hitta talanger för företag. Där jag känner att det roligaste att jobba, det är när man också får konsulta folk och inte bara rekrytera dem. Skillnaden mellan det är rekrytering, då handlar det om att företag X behöver en säljare. Och de kan fråga mig så här: hej Liv, vi behöver en säljare. Om du hittar en säljare till oss, det finns olika typer av kontrakt, men då brukar det vara kanske typ en månadslön, motsvarighet i betalning, eller en årslön om man skulle gå på väldigt höga positioner. Och då anställer ändå där företag X den personen. Det är en rekrytering. Men konsulter, då handlar det om att företag X vill ha, säg 10 stycken social media coordinators. Men de vill inte anställa dem själva. Mycket anledningar till varför de kanske inte skulle vilja anställa. Men det kan vara billigare för företaget att ibland outsourca det till ett företag, så som till exempel Nordic Minds. Att vi hittar de här 10 social media coordinators. De är anställda hos mig på Nordic Minds, men jobbar som konsult för företag X. Och det är det som Nordic Minds nu ska göra. Och förut var det Believe, men vi vill använda Nordic Minds, The Nordic Minds som varumärke hellre, just för att det klingar bättre med världen än Believe, eftersom att Believe, det är egentligen bara Becka och Liv i ett namn. Även fast jag älskar det, alltså vår logga och ja, det bolaget i sig, så är det liksom inte lika snyggt i konsultsammanhang som The Nordic Minds. Nu avslutar vi den här vloggen då, på samma sätt som vi började den. Ska vi tvätta ansiktet, så har jag min lilla rengöringskräm. Tvätta. Efter jag tvättat bort det första. Aj, gud vad det sticks i ögonen. Vilket spöke man är nu då. Hallå! Okej, första lagret är borta. Nu har jag tvättat bort första. Nu kommer jag tvätta en gång till. Alltid två gånger. Två tvättar. Sådär, då har jag tvättat andra gången och torkat med en ytterligare ny handduk. Sen så går jag in med en toner. Inte alltid, men nu känns det som att jag behöver det. Den här kan man antingen spraya på så. Eller så brukar jag öppna korken. Och sen brukar jag ta lite grann liksom. Att det hämnar mer på. Sen brukar jag dra det i ansiktet så att man får bort det absolut sista. Speciellt runt näsan, hårlinjen och här under. Om jag hinner torka lite för mycket, då brukar jag spraya på ett sista lager med toner. Det finns mycket vatten i det här. Varför? Jo, för att du vill ha ett fuktigt hudlager när du går in med någon typ av hyaluronic acid, som den här. Till exempel är min hydrating oil som har jättemycket hyaluronic acid. För att om inte din hy är fuktig när du lägger på det, så kommer inte den absorbera de molekylerna. Låter jag som en riktig proffs, men det har jag läst på. Sen går jag in med, just nu när jag är väldigt torr, då går jag in med MAS. Ja, det här är en day cream, men alltså jag kunde inte ens bry mig mindre att ha både day cream och night cream och afternoon cream, utan jag kör på samma morgonkräm som kvällsnattkräm. För att jag bryr mig inte, jag vet att det är knappt någon skillnad. Så då så lägger jag på ett tjockt lager utav den här, speciellt runt min näsa. Och här blir jag torr, och jag är torr i ögonbrynen, jag är torr överallt. Till och med min humor är torr. Rolig tjej. På dagen, då lägger jag inte på retinol, utan det gör jag på kvällen. Och det här är faktiskt från Beauty Act, så by Kix, deras retinol ögonkräm. Vad kommer nu då? Klockan är typ 7:30, 7:30. Jag ska dricka lite te, äta typ flingor och mjölk. Och sen ska jag gå och lägga mig. Imorgon 07 ska jag hämta Serafima och då åker vi till andra kontoret. Så det ska bli kul. Ni kan följa med mig på min Instagram om ni vill se mer om min vardag. Lite grann sådär hit och dit. Men med det sagt så kommer jag säga hej då för den här vloggen. Hoppas att ni har tyckt att den här vloggen har varit bra. Och om ni vill se mer eller fråga någonting, så kommer jag snart åka till Stockholm och träffa Katta. Och där kommer vi ha en gemensam, jag tror typ mukbang. Så att vad ni nu vill ha mer, så får ni säga det till oss så att vi vet. Okej, med det sagt så säger jag, ha en trevlig rest av din dag eller kväll eller morgon. Hej då!